Benjamins lägenhet är ju väldigt liten. Oj, oj, oj. Men kommer att bli supermysig. Här är din första inflyttningspresent. Oj. Jag tror det är ett doftljus. Fan, är det det man kommer få nu? Du kommer få massa inflyttningspresenter. Det är ju skitbra ju. Sån här, toapapper. Det behövs kan jag säga. Du förstår att när man kommer in här, då kommer det lukta vitlök, det kommer lukta äggröra, det kommer vara skön musik, mysigt, varmt, stämning. Det kommer inte vara kaos här. Det är inget kaos. Jo, det är kaos hos dig. Det är kaos hos dig och mamma. Nej. Jag gästade en podd med Tom och Petter nu. Aha, och de gav mig lite presenter. Här är en kukpump. Kukpump? Och en fittis. Nej men alltså, snälla. De gav Nej, men Bianca, mig det här. Snälla. Presenter är någonting jag nailar. Sätter dem varje gång. Hej. Det här var mina inflyttningspresenter liksom. Nej, snälla. Den dagen som du sitter hemma och penetrerar en jävla termos. Nej, Benjamin, det där är jättetragiskt. Där gick gränsen. Mamma Pernilla. Det är jättebra prank på Theo. Man ger honom den när han ska ut på utflykt. Theo, stoppa in! Han spolar och bara, Theo! Det är som en sån här clown som kommer upp när man öppnar. Så bara, pff, kom det upp en clown. Skämtar du? Ja, jävlar jag! Då pumpar den upp snoppen. Den blir helt jag behöver inte hård. Är det inte bättre att bli upphetsad naturellt? Ta bort det här nu, jag vill inte ha det. Nej, men det här ska lämnas här. Nej, det ska det här inte. Får han inte. Jag tyckte det, jag blev jätteglad när jag fick det här. Enda anledningen till att han inte tog emot dem var ju för att mamma och Susanne var där. Snälla, såg ni inte hur det glimrade till i hans ögon? Tyckte ni om detta klipp? Jag klart de gjorde. Ja, det är klart att ni gjorde. Då får ni inte glömma heller att prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Mm. Och det gör ni här nere. Och vill ni se hela avsnitt av Wahlgrens värld så kan ni gå in på dplay.se genom att klicka... Där. Där nere. Klicka där. Och ni gör det bara. Hejdå. Hejdå.